lite nostalgiskt för mig att vara på Karolinska. Det är ju liksom min alma mater. Det är där jag har... Ja, det är mitt akademiska hem. Idag har jag bjudit hit de andra tjejerna för att låta dem få genomgå ett experiment. Där jag vill visa dem hur deras egen hjärna fungerar. Experimentet kommer att genomföras 2-2. Och eftersom Laila är sjuk så har jag bett Antonia ta med sin pojkvän. Nämen! Hej! Hej Mona! Hallå, hallå. Hej, men oj! Men snyggaste doktorn i stan. Nej men åh, tack. Jag tänker, jag kanske ser lite tråkig ut, men jag tänkte att nu får du faktiskt se vem jag är på riktigt. Mm. Jag tänkte få göra lite experiment med er idag om hur era hjärnor fungerar och hur vi påverkas. Mer vill jag inte säga. Vi börjar med er två, Oliver och Antonia. Syftet med det här experimentet det är att visa att vi faktiskt påverkas extremt mycket av andra människor. Oliver, du sätter dig där. Att hela vår inlärning som är byggd på morot eller piska egentligen är nästan lika effektiv i sin inlärning när vi bara observerar andra få morot eller piska. Jag kommer börja med att sätta på er lite elektroder. Det här kommer att mäta hur mycket du svettas, Antonia. Och det ger oss en indikation på hur din hjärna reagerar. För att genomföra experimentet så behöver jag få dem att känna obehag. Då kör vi. Så att en av tjejerna kommer att få en stöt medan den andra får titta på. Och den här stöten, den kommer just till en specifik bild. Jag ber dig, Kejo, att gå ut ur rummet. Jag ska bara frikoppla dig. Så. Sen får den personen som har fått stötar gå ut ur rummet. Vad händer i observatörens hjärna då? Så, Camilla, då kan du bara fokusera på bilderna. Det är ett område som jag är väldigt intresserad av och det är någonting som jag har gjort mycket research om. Det är någonting som jag av rent intresse läser väldigt mycket om. Hjärnan är ju så outforskad fortfarande i jämförelse med vad vi kan om resten av kroppen. Så att det här är ett område som jag verkligen går igång på. Så, här står ni och hänger. Hej gänget! Tja! Hörrni, nu undrar ni väl lite vad allt det här går ut på? Ja. Eller tror ni att jag bara har gjort det för skojs skull? Ja, det är en teori. Det här är liksom Camilla och Keios kurvor. Här ser man, här sitter ni tillsammans. Kejo får sin stöt, du är blå. Jag är blå. Mm. Camilla får ju ingen stöt här. Men hennes hjärna reagerar ändå på den här bilden och på din reaktion. Och hon har faktiskt bra med empatisk förmåga. Jag är inte psykopat. Det är bara liksom så här. Det är väldigt skönt att veta. Det finns en nivå till på det här. Vad händer när den personen som har fått stöt till min bild går ut ur rummet? Då borde man ju egentligen liksom sluta få en reaktion. Eller hur? Mm. Här har vi Camilla som sitter kvar. Kejo har gått ut. Camilla sitter och bara observerar. Och på exakt samma signal så får du en jättereaktion. Just nu så fattar jag ingenting. Överhuvudtaget.
Det ni inte vet med Oliver det är att han har inte ens testat på för att se hur det känns att ha en stöt. Ändå så reagerar han exakt när bilden på mig kommer. Hela den här grejen säger något alldeles fantastiskt om Mona. Eller två saker faktiskt som jag tycker väldigt mycket om. Det ena är nördfaktorn. Man märker hur mycket hon brinner för det här. Vet du, det ska vi göra ett experiment på. Och det andra är att det bor en sadist i henne. Och det älskar jag. Det handlar liksom inte om empati längre. Utan det handlar om att din hjärna, jag har kodat den nu till att vara rädd för mig. Och så här... Jag hoppas väl att de trots obehaget ändå ska få med sig någonting värdefullt från vårt möte. Vi blir som vi umgås och det vill jag visa med det här experimentet. Man kan se det till exempel inom rasism eller alla typer av vi och dem-tänk. Det här handlar inte bara om ett experiment på ett labb utan det här är sånt vi ser hela tiden. Alltså jag tycker ju att det här är ett fantastiskt sätt att umgås på. Sen hoppas jag ju att de liksom inte ska hata mig efteråt. För jag förstår liksom, de bjuder på spa, på filmpremiär och här bjuder jag hem till det här. Men jag tycker det är ett bra sätt. Man lär sig medan man umgås.